Hack, fuck. Hydra, spring, spring. Finisce. Torriata. Quanto mi ti tratta? Era proprio un altro spigolo. E quando? Vamo dai. Diablo. Camaros, bro. This is your fucking airplane, you can't take us down. You must be a good security keeper. Who is Iran? Nah, they're for sure. Nej, vi brinner för fan. Mm. Men jag tar ingen skada. Yeah. What the fuck? So fucking low. Skjut hyra, skjut hyra. Han sitter ju. Ja. Oh, what? Ni lämnar. Ni lämnar. Nej, du lämnar. Nej. Jag flyger runt i den här helikoptern, ja. Va? Det är någon som flyger. Jag sitter, men jag kan inte skjuta eller något. Nej, inte jag heller. Jag sitter med drrrr. Ja, ni sitter. Oh shit, nu hoppar han ut. Oh fuck, nu lämnar alla på sur. Nu är det bara jag, fuck, ah. Men, jaha. Undrar, det är Hacker som kick.